Det som är intressant är åldern på den här mannen och att han har familj. Och om IS verkligen har lyckats rekrytera honom. Det är en farlig utveckling i rekryteringen alltså av självmordsbombare eller av terrorister som utför sådana här dåd. Tidigare så har det varit väldigt vanligt att IS kan komma åt yngre medlemmar eller yngre kandidater. Folk som är mellan 17, 18, 19, 20, de rekryterades. Det var ju lätt för IS att rekrytera de folk som inte hade familj, som inte hade barn. Men i det här fallet, det är en mycket farlig utveckling eftersom den här mannen är 39 år gammal, han har ju barn, han har ju fru. Och om han har blivit rekryterad av IS för det här dådet, det är en mycket farlig utveckling. Det är ju ännu ingen som har tagit på sig ansvar för dådet. Polisen har sagt och bekräftat det att man vet att han har visat intresse för extremgrupper såsom IS. Hur ser du på de uppgifterna som polisen har gått ut och bekräftat? Det stämmer alltså. Ingen har tagit på sig ansvaret för det här attentatet. IS brukar ta på sig ansvar alltså för attentat som de ligger bakom. Paris, Nice, Berlin och andra städer. Så om IS ligger bakom det här attentatet, de kommer att göra det så småningom. Att han har visat sympatier för IS eller har varit även haft bakgrund i en islamistisk grupp som heter Hizb ut-Tahrir. Det är också starka indicier, om man säger så, eller starka signaler på att den här mannen på något sätt har varit i kontakt med en grupp eller en person som har lyckats få honom att utföra det här dådet. Och lyckas man att få den här mannen att utföra det här dådet, då har man blivit rekryterad så att säga. Även om man kanske inte vet att just den grupp som har rekryterat honom är IS så att säga. Så han behöver inte vara medlem i IS för att utföra det här dådet. IS kan ha rekryterat honom utan att han vet att han har blivit rekryterad för IS. Utan han kan mycket, alltså olika omständigheter kan ha fått honom att gå med på att utföra det här målet så att säga. Utan att vara medlem i IS. Hur avgörande är det i utredningen nu att utreda det här intresset som polisen säger att han har haft för extremgrupper och då eventuella kopplingar till en extremgrupp, exempelvis IS? Det är avgörande. Han som person är förstås alltså intressant hur han har levt i Sverige de senaste fyra åren, vilka han har varit i kontakt med och så vidare. Men det som är mer intressant, det är hur han har blivit rekryterad. Vi vet av erfarenhet här i Sverige, vi har ju varit och skrivit också om folk från Uzbekistan, Kirgizistan i förorterna här som har blivit rekryterade till IS. Alltså, men enda målet var ju att skicka dem ner till Syrien och Irak och inte utföra dåd alltså i Europa och i Sverige. Och vi vet att rekryteringen har de senaste två åren av den här folkgruppen, eller bland den här folkgruppen, har varit väldigt öppet. Alltså källarmoskéer, lokaler, föreningslokaler har väldigt, väldigt öppet. Alltså, det är folk som själva har blivit utsatta för rekryteringsprocess som har berättat om det här. Och därför är det avgörande att veta hur den här mannen, vem som har fått honom att utföra det här dådet och vem som har rekryterat honom här i Sverige. Att han, det finns teorier om att han kanske har blivit inspirerad eller påverkad av IS propaganda på nätet. Det kan vara en bidragande orsak, men det är inte den orsak som avgjorde, som avgör så att säga att han går med på att utföra det här dådet. Det fanns sprängämnen i lastbilen. Och hans motiv var ju att döda så många människor som möjligt. Det är starka tecken på att han har inte varit ensam om det här. Det måste finnas folk som har hjälpt honom, rent logistiskt och ideologiskt. Det är viktigt att komma åt de här människorna som har rekryterat honom. Därför att de som har rekryterat honom har rekryterat andra tidigare. Andra som har skickats ner till Syrien i Irak och kommer att rekrytera fler i framtiden.